Här kommer ett provocerande, enkelt sätt att analysera aktier på. Vi ska kolla på två nyckeltal som mäter ett bolags förmåga att generera vinst på lång sikt. Haken, det många gör fel, är att de kollar för kortsiktigt. Häng med hela vägen till slutet så får du se vilka som är de riktigt vinnande bolagen och vilka som är skräckexemplen. Det Första nyckeltalet vi ska ta reda ut det är rörelsemarginal. Det är ett marginalmått, alltså mäter det ju hur mycket som är kvar efter försäljningen. Så rörelsemarginal, ja det är hur mycket som är kvar efter produktionskostnader och försäljningskostnader. Så vi tar liksom ett exempelföretag här. Vi säger att det här bolaget säljer för tusen miljoner kronor. och Sen finns det då lite produktionskostnader, då har vi ett bruttoresultat. Där skulle vi kunna ta ut bruttomarginalen men vi ska ju kolla på rörelsen. Så efter rörelsens kostnader, då får vi ut ett rörelsemarginal. I, I det här fallet då 25%. Uppenbart, ju högre, ju bättre. Alltså ju mer blir kvar efter varje såld tjänst eller vara. Och Marginalmått det är ett sätt då att försöka lista ut hur skalbar en affärsmodell är. Ju mer de kan öka försäljningen utan att kostnaderna hänger med, ja, då ökar ju marginalen. Skalbart bolag. Så det är den ena vi ska kika på. Den andra är Return-on-asset. Eller vinst i relation till de totala tillgångarna. Det här mäter då bolagets Effektivitet med kapital. Jag ska förklara det här. Tänk dig liksom, som investerare. Då vill du inte binda upp massa kapital och inte få någon avkastning utan vi alla vill ju ha så mycket avkastning som möjligt till så lite kapital bundet som möjligt. Det är samma sak för ett företag. Man vill inte investera i allt för mycket maskiner och annat. Utan man vill ju i ha så effektiv organisation som möjligt och ändå skapa mycket vinst. Så Det här är ett sätt att försöka avgöra då om bolaget har en effektiv affärsmodell. Så Ju mer vinst som skapas, till ju mindre bundet kapital. ju bättre. Så vi tar och räknar ut den. Vi fortsätter här i resultaträkningen. Ofta finns det ju då lite räntekostnader eller intäkter och lite skatt och sen då har vi en årets vinst. Resultatet. Sätter vi resultatet i relation till balansräkningen, då får vi ut return on asset. Så här har vi hela balansräkningen. Den består ju av lite olika typer av tillgångar. Det kan vara maskiner, det kan vara varumärken, det kan vara lite annat. I det här fallet då är vi både fodringar och likvida medel. Egentligen inte kapital som gör så mycket nytta. Men vi använder ett enkelt nyckeltal här för att kunna ha det så jämförbart mellan olika bolag som möjligt. Så sätter vi då eh, totala balansräkningen, 3 000 miljoner i relation till vinsten, då får vi ut Return-on-asset. I det här fallet då 5 inte särskilt imponerande. Så de här två nyckeltalen har vi till vårt förfogande. Att försöka avgöra dels då hur skalbar affärsmodell och hur effektiv ett bolag är med att generera vinst till att inte binda upp för mycket kapital. Båda mäter ju egentligen vinsten då på lite olika infallsvinklar. Och det är det här som jag vill försöka förmedla att ett bolags långsiktiga framgång kommer att bäras av om de kan generera en vinst till aktieägarna. Vi tar och kikar på några olika exempel. Så Vi börjar med ett riktigt lyckat eh, Fortnox riktig framgångssaga. Och här ser vi, ju då, eh, ungefär tio år tillbaka varje kvartal rullande tolv månader. Alltså, Vi har rullande fyra kvartal hela tiden. Och, och Sen så ser vi hur då marginalen utvecklas i relation till kursutvecklingen. Och vi märker ju här att Fortnox de har ökat marginalen. Så De har redan från början då en ganska god marginal, men har lyckats stärka den. De säljer fler licenser och har dessutom kunnat prisjustera licenserna uppåt och ändå kunna behålla en försäljningstillväxt. Där har vi en skalbar affärsmodell. Aktiekursen har definitivt premierats av detta. Vi märker också att de inte har behövt investera allt för mycket i sin balansräkning, så att det ligger allt för mycket tillgångar och vinsten då blir låg i relation till tillgångarna. utan De har kunnat hålla den ganska så stabil. Sen tar vi och kikar också på antal aktier och börsvärdet. I Fortnox eh, spelar inte det särskilt stor roll här, men vi kommer till några exempel sen där spelar det ingen roll hur mycket de växer. Om de nu eh, späder ut aktieägare genom att emittera nya så kommer det inte bli särskilt mycket vinst kvar ändå i slutändan. Men här har vi ett bolag som då har lyckats skala. Ett annat ganska framgångsrikt exempel är Evolution Gaming. också lyckats höja marginalerna utan att behöva binda upp allt för mycket kapital, utan väldigt väldigt lönsamma. Nästa lärdom här är ju det är lättare att växa ifrån låga nominella tal än höga. Evolution Gaming har haft en fantastisk resa de senaste åren men nu börjar man närma sig ett börsvärde närmare 100 miljarder. Det behöver inte betyda att lönsamheten eller tillväxtresan ska ta slut men det är betydligt mycket enklare att växa ifrån låga talen ifrån höga. Om vi bara tar och kollar på att växa marginalen ifrån 20% upp till 40% det är ju en dubblering, då har du fått en operativ hävstång. Men att kunna växa marginalen ifrån 50% och dubblera är en omöjlighet. Du kan inte ha 100% marginal, för det finns alltid någon kostnad. Så stora bolag kommer inte ha samma operativa hävstång. De kan fortfarande ha en fantastisk tillväxtresa och fortfarande tjäna mycket pengar. Men generellt sett mindre bolag kan ju få mer av hävstångsliknande karaktär. En lärdom att ha med sig. Men annars så, ett bra, ett bra ett bolag som tjänar mycket pengar, och det har premierats i aktiekursen. Tar vi Swedish Match, ett redan då väldigt stort bolag som ändå har lyckats höja marginalen men inte särskilt imponerande utan hållit en ganska stabil med lite lätt tillväxt. Så att bra lönsamt bolag som ändå kan skala men det som framförallt har gett aktieägarvärde är att man har minskat antal aktier. Här har man gjort återköp och i många andra fall är utdelning minst lika bra men det är ju ett sätt för bolagen att inte bara lyckas skapa vinst, utan också ta den där vinsten och dela ut till aktieägare. Också ett tydligt exempel på något som premieras i aktiekursen. Tar vi och kikar på ett bolag som har haft en kraftig tillväxtresa, Cellavision, blodtestnings eller blodanalysbolaget. Många goda år, man har lyckats nu öka försäljning och öka marginalen. Så väldigt framgångsrik resa. Men så märker man här nu de senaste fyra kvartalen. Rullar man det 12 månader så märker man att marginalen den, den liksom krymper aningen. Likaså lönsamheten. Det behöver inte det betyda att resan är slut. Men man märker ganska tydligt att aktiemarknaden blir väldigt passiv. För förväntningar bygger ju upp ganska mycket av prisförändringen. Så ett bolag med väldigt högt ställda förväntningar och som man inte kan leverera på kan nästan vara minst lika förödande som ett bolag då som har negativ tillväxt. Den är värd att ha med sig, för högt ställda förväntningar kan vara svåra att mäta, eller möta. Så i det här fallet är eh, resan kanske inte är över, men marknaden har åtminstone börjat bli lite mer eh, avskild till aktien. Så får man se framöver då hur det utvecklar sig. Ett eh, annat exempel eh, som många tror kanske är ett rörelsedrivande bolag, Embracer. Det här spelbolaget. De producerar ju förvisso då massa spel genom massa olika dotterbolag i koncernen. men vi märker att det Embracer egentligen är är ju en serieförvärvare. De köper nya företag, och varje gång de gör det så lyckas de späda ut marginalen. Och De lägger på mer goodwill på balansräkningen Serieförvärvare är lärdomen här. De är inte lika enkla att mäta på deras förmåga att skapa vinst utan det är snarare deras förmåga att göra bra förvärv. Så när de har förvärvat klart då kanske man behöver utvärdera omvärdera bolaget för att se deras förmåga att skapa vinst. Men just nu är det fullt fokus på att förvärva snarare än att skapa vinst. Värt att ha med sig också när det kommer till den typen av bolag, likaså med investmentbolag eller fastighetsbolag. De mäts också då på lite andra sätt. Ska vi ta kika på några lite mindre lyckade exempel? Vi tar H&M. De har haft ganska många tuffa år här och en av de absolut tydligaste förklaringen till nedgången i kursen, det är fallande marginaler. Det spelar ingen roll att de säljer fler kläder när du nu får behålla mindre vinst per sålt plagg Ja, då faller ju vinsten och därmed också marginalen. Så det här, det här ser vi liksom en tydlig korrelation med aktiekursen. När marginalen faller och likaså eh, deras effektivitet i kapitalbindning. Nu har man under många år investerat i många butiker runt om i hela världen och lagerhållning som nu då eh, inte är lika enkelt att sälja. Kläder är en eh, nästan färskvara och får man inte sålt det så måste man rea ut det. Så här märker vi då tydligt när vinstförmågan går emot och aktiemarknaden därmed också värderar ner bolaget. Cliro, ett e-handelskoncernen, -handels, e som länge har brottats lite med låg lönsamhet. Och vi märker från tid till annan har man lyckats ändå temporärt vända den här negativa trenden. Men, eh, Dels då i kombination med att man har spett ut tidigare ägare genom att emittera och samtidigt har fortsatt långsiktigt negativ trend så märker vi att aktiemarknaden ganska snabbt värderat ner bolaget. Det här är ju ett bolag som rör sig i fel riktning, i alla fall just nu, där man inte skapar någon vinst utan snarare tvärtom behöver mer kapital för att förhoppningsvis kunna vända det här framöver. Ett annat bolag, eller ett exempel då, Fingerprint, där man hade väldigt mycket tillväxt under en kort period där man då låg helt rätt, hade en produkt som fick en enorm efterfrågan och aktien då kunde, eller aktien tog ju en enorm sväng uppåt för att man ökade försäljningen kraftigt och marginalen. Och det här är ju ett exempel då när man verkligen kunde skala men deras problem var att det var en produkt Marknaden förändrades sedan ganska snabbt. Man byggde lager och efterfrågan försvann. När man nu är beroende av ganska få intäktsströmmar är man ju ganska utsatt för när marknadsklimatet vänder. Och det gjorde det, och bolaget föll därefter också. Vi ser ganska tydlig korrelation, framför allt med vinsten i relation till kapitalet och framför allt när vinsten blev negativ senare. Så Bolag med ganska få intäktsströmmar är ju väldigt utsatta nu för att... Vad händer om marknadsklimatet ändrar sig för just den här produkten? eller tjänsten? Bredare bolag har ju en diversifierad intäktsström precis som du tänker diversifiering i din portfölj. Och Ett riktigt skräckexempel är Noto, som har under en lång tid brottats med kraftigt negativa marginaler, man har ännu alltså ingen lönsamhet. Utan fullt fokus på att produktutveckla för att förhoppningsvis i framtiden kunna eh, vända det här. Men det man också behöver tänka på som investerare är ju att inte bara gör man en förlust nu utan det finns en latent risk för ökad eller fler emissioner vilket spär ut de tidigare investeringarna. Så då märker vi att det här som man skulle kunna kalla för operativ hävstång när bolag kommer ifrån ganska låga nivåer och har en potential att växa. Den kan liksom ske i motsatt riktning, en negativ hävstång nästan. När de nu gör massa förluster, kapitalet sinar och man kommer sannolikt då behöva mer kapital för att fortsatt finansiera resan. Det blir liksom en dubbelsmäll för de tidigare investerarna. Och avslutningsvis, ett väldigt stabilt case. Eh, motsatsen då till ett Fingerprint nästan i form av att man har många olika produkter man säljer och en konstant efterfrågan. Mat som Axfood säljer behöver vi hela tiden. Marginalen är jättelåg, så inte särskilt lönsamt, men den är konstant. Och sen då kanske lite lätt växande, vilket har gjort att aktiemarknaden har premierat upp det här. Den här typen av bolag som är väldigt breda med en konstant efterfrågan, brukar vi kalla för defensiva aktier, mat, läkemedel, är ju närmare att klassas som en obligationsinvestering än en aktie. Men likväl, lönsamhet, även om den är låg, men om den är stabil premieras av aktiemarknaden. Gillar du det här, släng en tumme upp och glöm inte prenumerera på kanalen. Jag ställer frågan till dig. Finns det fler nyckeltal som du gillar? Dela i kommentarsfältet nedan. Med det sagt, lycka till med investeringen.